Yes, yes. Han är nog inte någon stor poet. Han jobbar ju på Grand Hotel, du vet. Ja, det gör han, ja. Han bär väskor där. Har en sträng och kär. Åh, fru Gustaf von den Gräske. Sju väskor konkade han upp en dag. Då fick han se en liten städerska. Ja. Och bland bråk och stim skrev han dessa rim. Om du var ett lakan, skrev han, vill jag vara din säng, skrev han. Och om du var ett förspel, så blev jag din refräng, skrev han. Aha. Jag vill vara ett bonvax, om du är mitt golv. Jag vill vara midnatt, om du är klockan tolv. Gud förbjude. Ska du vara mitt bo? Jag vill vara en isäng. Champis vill jag vara. Välkommen champis. Sjöng han som konka väskor till sin städerska. Nu ska vi se. Om jag var ett segel, vad händer då med dig? Vill jag vara en vind? Men om jag var en nattkräm, vill jag vara en kim. Däremot om jag var en åker, en åker, då vill jag nog vara raps. Jaha, du. Raps. Men om jag var en silbit, silbit, då vill jag ta en snaps. Eller vill jag vara en snaps. Då vill jag vara dusch. Om jag vore sena, då vill jag vara usch. Nej, då är jag för dålig dusch. Om jag var en skämtbit,